Hej och hjärtligt välkomna till Landvetter idrottsplats denna 6 juni, våran nationaldag 2016, då Landvetter gästas av Angered United. Angered United leder ju division 3 i nordvästra Götaland inför den här matchen, men vinner Landvetter tar de tillbaka ledningen. Landvetter startade i ett högt tempo direkt. Nummer 15, Carl Stridsberg. Nummer 21, Fredrik Forsman. Och Landvetter ställer upp med följande lag idag. Martin Lanemy, Carl Stridsberg, Patrik Hansson, Sadiq Belouati och Darre. På mittfältet Joakim Olofsson, F.I. Idrim och Hami Golstad. Och på topp André Bismarck, Yassin Belouati och Fredrik Forsman. Ja, som sagt var, Landvetter startade ett högt tempo direkt. Man har hög press på United-spelarna ifrån Angered. Angered-spelarna kommer ingenstans. Joakim Olofsson vid bollen. Spelar tillbaka till Hami som försöker nå Yassin men missar. Nu går det undan. Nummer 15, Darre, skickar fram en underbar boll fram till Fredrik Forsman, våran skyttekung, som sätter 1-0. Underbart snyggt fotbollsmål. Det har bara gått 4 minuter av matchen och Landvetter leder med 1-0. Vi ser här hur Darre tittar upp. Får på en underbar boll fram till Forsman. Målvakten går ut och då passar Forsman på att lobba bollen över målvakten och målet är ett faktum. Och Yassin är framme och gratulerar och säger high five. Ja, nu går undan. Inkast Landvetter. FF vid bollen. Kalle Stridsberg fram till Hami som i sin tur försöker nå Forsen, men misslyckas vid det tillfället. Landvetter tar tillbaka bollen. Man är som iglar idag. Man vill vara först på bollen och är också det. Joakim vid bollen. Rusar på. Och en Angered-spelare med Janeran och frisparken är ett faktum. Fredrik Forsman vid frisparken får på en lurig frispark. Målvakten orkar inte hålla den. Och Sadiq är framme och skjuter ribban över returen. Går i mål genom Yassin Belouati. Och 2-0 är ett faktum. Det har bara gått 5 minuter av matchen. Till och med domaren verkar vara framme och gratulera Yassin. Vi ser här på reprisen hur Forsman siktar in sig. Och målvakten orkar inte hålla den. Sadiq är framme på returen och skjuter ribban. Och Yassin är framme och sätter den i mål. Och 2-0 med traktor. Och grabbarna är glada och klappar om varandra. United ger inte upp. Man går för en reducering. Men Landvetterkillarna är stabila i försvaret. Joakim Olofsson löper på. Får ut en boll till Yassin. Som löper ner mot kortlinjen. Kommer in i boxen. Men här slår en United-spelare ut den till inkast. Hami vid bollen tillbaka till Darre. Som i sin tur hittar Effe som spelar ut till Carl Stridsberg. Landvetter håller bollen inom laget och spelar fin fotboll. Carl Stridsberg. United tar tillbaka den. Men vi ser hur täta Landvetter är i försvaret och United kommer ingenstans.
och Fox slår ut inkast. Martin vid bollen får på en inspark där Landvetter tar hand om den på nytt. Men United startar en kontring. Man känner sig pressade och får jaga. Och Darre är framme och slår ut den till inkast. Inkastet är United. Lite halvröret till försvaret, men de slår ut den och gör det på ett enkelt sätt. Hamid vid bollen. Skickar ut den till Yassin som lyfter på. Tittar upp, han har Joakim mål med sig. Men han sätter den själv behärskat i mål. Och 3-0 i ett faktum. High five säger han till bollkallarna. Och här är Bissen framme och gratulerar och även till Joakim. Och Forsen rusar till och även Hamid. Och Sadik och Kalle och Foxen och Effe och alla är glada. Vi ser här hur Yassin kommer in, siktar in sig och sätter den behärskat i bortre och 3-0 i ett faktum. Det har inte gått mycket i matchen. Det har gått 10 minuter av matchen och landet leder med 3-0. Och skål förresten, jag tar en klunk öl. Yassin igen. Lusar ner på vänsterkanten. Försöker spela in i mitten till Forsen. Och här ligger man högt i sin press, Landvetter. United startar en kontring, men vi ser hur täta man är i försvaret. Och rensar undan genom Sadik Beluati. Och en ful stämpning av nummer 9 på Sadik. Men det gick bra för Sadik. Fox vid bollen. Spelar ut till Darre. Som spelar ut till Sadik. Carl Stridsberg vid bollen. Får på en bra boll till Forsen som löper på. Målvakten rusar ut och gör en bra räddning. Angered United vid bollen. Men där är det inga problem för Martin att rusa ut. Han rullar ut den till Effe. Som i sin tur hittar Carl Stridsberg. Och Bissen vid bollen. Och Angered startar ett nytt anfall. Men Landvetter tar hand om bollen på nytt. Och här är en ful tackling i ryggen på Forsen. Och frisparken är ett faktum. Det borde väl kanske varit en varning. Men domaren nöjer sig med en tillsägelse. Angered United igen. Men Landvetter är täta och kan ta bollen. Och här är nummer 24 på Joakim Olofsson och fäller han. Oschysst. Och domaren är framme och talar om för nummer 24, så det får man inte göra. Och han får ett gult kort. Darre vid bollen lämnar över den till Hamid. Som försöker hitta fram till Joakim men misslyckas vid det tillfället. Och Angered kan starta en kontring. Men man kommer inte speciellt långt. Ja, man kommer dit. Men här täcker Landvetter ut på ett förtjänstfullt sätt. Angered igen. Men Landvetter är säkra i försvaret.
Inkast Angered United. Och Landvetter tar hand om bollen. Joakim vid bollen hittar ut till Yasin Belivati som i sin tur hittar ut till Bissen. Som löper på och gör en överlappning till Joakim. Som i sin tur hittar fram till Hami som lossar storsläga men tyvärr huvudet. Darrar vid bollen och inkast till Landvetter. Yasin täcker upp. Landvetter är täta. Men här kommer man fram Angered, men då är Martin fram och gör en kanonräddning. Hörnan är Angereds. Bollen hittar fram till Forsen som i sin tur hittar fram till Sadik. Och här blir han överfallen av nummer 24. Här borde ju självklart vara ett gult kort och en utvisning för nummer 24. Men domaren bryr sig inte. Hami vid frisparken. Bissen försöker få tag på den men misslyckas. Hami igen. Spelar fram en svår boll till Darre men han behärskar det. Joakim Olofsson med bollen och han gör en kroppsfint. Så nummer 11 uppe köper korv på läktaren. Angered United igen. Men Landvetter är täta. Här är någon Darre som får med sig en frispark. Inget snack om saken och där kastar han bort bollen. Så får man göra. Ja, ja. Landvetter igen. Darre vid den frisparken. Bollen tror man är ute. Men det är den inte. Och spelet fortgår. Joakim Olofsson kämpar tillbaka den. Fox vid bollen. Hittar ut så småningom till Darre. Nummer 15. Hittar till Effe och Effe hittar tillbaka till Darre. Och här håller man bollen inom laget. Man spelar ett bra fotboll. Fox med en bra crossboll ute till Karl Stridsberg som för dagen har varit alldeles utmärkt. Och Karl hittar fram till Forsen. Men Angered kan rensa undan. Och här är Joakim framme och snor bollen. Fintar ut till höger och får på ett kanonskott rätt upp i krysset och 4-0 i ett faktum. Ett riktigt snyggt fotboll. Man ser hur högt Landvetter ligger i sin press och man får utdelning och det blir mål och 4-0 står det efter 25 minuter. Bissen är framme och stör så Joakim Olofsson kan ta den. Rusa på. Tittar upp och får på ett jättebra skott som hittar fram i målvaktens vänstra kryss. Och glada miner i Landvetter. Och glada ser nog Joakim. Angered United har en uppförsbacke, en rejäl uppförsbacke. Och vi ser här hur behärskat Darre täcker ut bollen så de kommer ingenstans. Martin i en inspark. Och Landvetter tar över den igen. Hittar ut till Karl Stridsberg. Som hittar fram till Forsen. Som i sin tur hittar fram till Joakim. Och Joakim tittar upp och ger den till Yasin. Och här spelar man runt och här spelar man bra.
Man håller bollen inom laget. Darre försöker hitta fram till Yashin. Men bollen går ut i en hörna. Han är vid hörnan. Får på en bra hörna där Yashin är högst men nickar över och utanför. Landvetter igen. Karl Stridsberg vid bollen. Löper på. Tappar den vid tillfället. Men löper i kapp och kämpar som en riktig kämpe och skickar ut bollen till inkast. United vid bollen med Landvetter och håller en hög press och de kommer inte speciellt långt. Men här har man en liten småchans. Men Landvetter tvingar dem till snabba avslut och bollen går högt över. Martin vid bollen får på en utspark. Men Landvetter är framme och hugger direkt. Nummer 6, Effe, snurrar. Och här spelar man fin fotboll. Joakim försöker hitta fram till Effe igen men misslyckas vid detta tillfället. Här får Darre med sig en frispark. Och vi ser här när de tappar bollen så löper de på igen här genom Olafsson som tar hand om bollen på ett förtjänstfullt sätt. Och en tunnel genom Hammi, men det borde kanske varit avblåst för obstruktion, men domaren lät det bero. Och här slår man undan genom Hammi. Vi är inne i 44 minuten i första halvlek och 4-0 till Landvetter står det. Och man försöker, och man får inte speciellt bra utdelning i Manchester United, höll på att säga. Angry United. Där är första halvlek slut och 4-0 står det till Landvetter. Ett fantastiskt bra resultat efter fantastiskt bra spel. Nu är vi inne i andra halvlek. Angered United vid bollen. Man ligger under med 4-0 och man har en lång uppförsbacke att vandra. Men Landvetter är framme och bryter direkt. Man spelar bort tillbaka till Martin som i sin tur skickar ut den igen till Sadiq Belouati. Men de som börjar bäst i andra halvlek, det är Angered United. Man skapar chans. Men bollen i Landvetters inkast. En hörna Angered som nickas utanför. Karl Stridsberg vid bollen hittar fram till Fredrik Forsman som försöker löpa igenom gubbarna men misslyckas. Men Bissen tar tillbaka dem. Han är ettrig. Han är som en iller. Effe vid bollen hittar fram till Hammi. Men United tar hand om bollen. Och här är Fox framme. Och gör några ballettnummer. Och behåller bollen. Effe snurrar på.
råkar spela fel så United kan ta hand om bollen. Nummer 8 får på en boll till nummer 9 som försöker hitta in till nummer 8-10 som vänder upp. Och här har de kommit högt upp. Och skjuter strax utanför. United igen. Nu pressar man på rejält. Landvetter får slå undan. Karl Stridsberg får på. Och rensar undan till nummer 10. Och nu löper Angered United på igen. Och här har man press. Och man skjuter in sig mer eller mindre. Men Landvetter går upp i ett anfall. Bakom Lövgren har kommit in istället för Joakim Olofsson som gick ut halvskadad. Nummer 12 i bollen, inkast United. Och som sagt, man ligger i en stor press på Landvetter. Landvetters spel från första halvlek har försvunnit. Och här får man till ett mål genom nummer 10 i United. Och 1-4 står det. Det har gått cirka 10 minuter in i andra halvlek. United reducerar till 1-4. Landvetter får inte undan bollen. Så nummer 10 kan sätta den behärskat i mål. Och nu har man bråttom. Ja, med vid bollen och inkastet till Landvetters. 11 snurrar runt. Och nu är det Angered som pressar på. Men Landvetter bryter genom Sadik som hittar ut till Hami. Han får på en misslyckad passning så Angered kan bryta igen. Han springer ner på djupet. En småfarlig chans där Martin är ute och boxar undan. Men Hami slarvar lite grann. Så United kan ta tillbaka den här nummer 10. Som nyss gjorde målet. Och här får man en farlig frispark. 10 vid bollen. Kruta på, men högt över. Yassin Velevate vid bollen. Hittar fram med en bra boll till Bako Lövgren som löper på. Men målvakten gör en bra räddning. Och rensar undan så United kan starta en kontring. Men här är man framme genom Karl Stridsberg som är ettrig och tar tillbaka bollen på ett förtjänstfullt sätt. Och här startar han också ett ballettnummer och hittar fram till Hami. Som i sin tur hittar fram en underbar boll till Forsen som löper på och blir fälld i straffområdet. Och nummer 22 i United blir utvisad en frilägesutvisning. Men frågan är om det är en straff eller om nummer 22 gör en fantastiskt bra brytning. Ja, döm själva. Men straffen är ändå ett faktum. Bollen är placerad på straffpunkten eller är den det? Jag tycker den är lite långt ifrån. Forsen på en inte riktigt bra frispark där målvakten gör en räddning. Och 4-1 är fortfarande ett resultat som stå sig. Angered är uppe i ett anfall. Och är farliga. Och kommer sig närmare och närmare ett reduceringsmål.
Hörna Angered. Nickas undan. Men man tar tillbaka bollen. Och skickar ut den på högerkanten till nummer 10 som lämnar över till nummer 11. Och här försöker Darre täcka ut bollen som han gjorde i första halvlek men misslyckas. Så United kan ta tillbaka den och här måste vi vara mer bestämda på att slå undan bollen. För nu gör de 4-2 och det är väldigt onödigt. Det blir väldigt spännande ska jag säga. Och man är upp och lägger bollen på mittlinjen direkt. Vi ser här hur Darre, och han gjorde det väldigt snyggt i första. Men lyckas inte riktigt nu. Då Angered är hungriga och tar tillbaka den. Vi ser här på reprisen nu. Angeredspelarna får press och Landvetter lyckas inte få undan bollen. Martin får inte in den riktigt i skopan och på retur eller de framåt gör mål. Hami vid bollen hittar fram till Jassin som i sin tur spelar direkt ut till Karl Stridsberg. Karl Stridsberg avancerar på högerkanten och får på ett jättebra inlägg till Jassin som nickar tätt utanför. Landvetter det nya anfall och Karl Stridsberg på nytt hittar fram till Forsen som snurrar upp sina gubbar och hittar ut till Lako Latif Said som i sin tur hittar tillbaka till Jassin. Och här får Lako tillbaka bollen och befäller straffområdet. Och domaren dömer märkligt nog hörna i den här situationen. Det borde väl rimligtvis vara straffspark tycker jag. Och här kommer andra märkliga domarbeslut. Effe vid bollen med nedtryckt i ryggen och nacken av en angreppsspelare och ingen frispark. Bocco Löfgren likaledes nedtryckt i ryggen och nummer 16. Märkligt, märkligt. Men Landvetter kommer tillbaka här genom Forsen som hittar fram en underbar passning till Yasin Belevati som sätter den behärskat i mål. Tremålsskytt för dagen och gratuleras av sina gubbar. Det här var det sista som hände i matchen. Detta var i matchens 92 minut. Ställningen är 5-2 till Landvetter IS. Vi ser här på den här underbara passningen av Forsen som hittar fram till Yasin. Som tittar upp och sätter den behärskat i målvaktens högra sida. Det var skönt att det här 5-2-målet kom. För det var nervöst ska jag säga. Så här i slutet av matchen. Domaren tittar på klockan och nu väntar vi på slutsignalen. Man stoppade in pipan i munnen och där blåser han av och matchen är slut och den är vunnen för Landvetter IS. Man vinner med 5-2 över Angered United som ledde serien för det här mötet och nu har Landvetter tagit tillbaka serieledningen. På lördag gästas man av Elibit hemma på Landvetter idrottsplats. Vi hoppas på mycket folk och bra fotboll. Ja, spelet för Landvetter gick ju inte på kryckor idag. Men tyvärr så går Bob fortfarande på kryckor. Men skit i dem nu. Då frågade Thomas efter matchen vad han hade för känslor när han vaknade i morse. Väldigt många känslor. Förväntansfull, revanschsugen. Men också fundersam på hur killarna är, hur taggade de är. Kommer de vara övertaggade? Både med revanschlusta för att vi förlorade mot Angered, men också att vi förlorade sist. Kommer vi behöva gå in och lugna ner dem för att de är för heta? Men så fort jag kom upp hit och träffade killarna så kände jag att de har rätt taggning idag. De är redo, de är förberedda och de är hungriga på rätt sätt. Då släppte alla nerver. I de första 10 minuter stod det 3-0 va? Ja, något sånt där. Det var tidigt målen kom. Och vi hade ju sagt att vi skulle börja i högt tempo och sätta tempo på matchen tidigt och inte låta dem vila med boll någonting. Så det som vi inte gjorde när vi var i Angered. Och de blev lite tagna på sängen tror jag. För vi kom ut med ett rasande tempo och de gjorde inte det. Och då tappade de boll enkelt och då straffade vi dem jättehårt. Så vi fick ju jättemycket medvind och betalt på att vi var på tå med en gång. Så då är det lätt att spela fotboll och flyttar allting på. Ja, vi lät ju inte dem komma fram. Vi låg i rygg på dem hela tiden, tyckte jag.
Ja, första halvlek. Jag har nog inte sett oss springa så mycket någonsin under det här året som vi gjorde under den halvleken. Det var fantastiskt. Vi sprang och var precis överallt. Och vi var väl lite trötta halvtid, men det var de också kan jag lova. För de var chockade och frustrerade och helt slutkörda. Men sen hände något i andra. Jobbig nervös. Ja, jag med faktiskt. Jag hade puls. Jag brukar inte ha så mycket puls vid sidan av. Jag brukar ha den linjet när jag kommer hem, men nu hade jag det under matchen. De kom ut i ett rasande tempo och lyckades ha kvalitet i det. Och vi stod inte upp riktigt som vi kanske gjorde. Vi blev väldigt låga och vågade kanske inte riktigt flytta upp heller och sätta den pressen som vi klarade av att göra egentligen. Vilket gjorde att de fick utrymme och så kom de med fart och då är det svårt att hänga med. Och de lyckades ju faktiskt i inledningen av andra komma igenom centralt väldigt många gånger. Och sen när vi lyckades samla ihop det där så kom de ju väldigt bra på kanterna och fyllde på. Och de gör ju ett fint mål där med snett in och bakåt. Och sen så kanske jag tycker att vi bjuder dem på ett till och då blir det blir lite nerver. Ja, matchen slutar 5-2 till sist och det får vi vara glada över. Ja, verkligen. 3 poäng är det absolut viktigaste. Återigen så gör vi mycket mål. Det är klart att det är roligt. Vi släpper lite för mycket kanske också, tror jag alla känner. Men så länge vi vinner så är vi glada och nöjda. Och då är det Velibit här hemma på lördag. Mm. Och där har vi också massa goda känslor och det är säkerligen, dels har vi lite medvind med oss nu och alla känner sig stärkta av det. Och sen finns det en revanschlusta från förra årets snöpliga förlust där i sluttampen av serien. Så det kommer nog vara fullt taggade killar i den matchen. Okej, då syns vi på lördag då, Thomas. Det ser jag fram emot. Hej då. Hej.